Jag har varit intresserad av idrott och allting, och jag vet att det här någon träning ger framgång. Om aldrig jag har sett något mycket framgång med det här stroken, men jag ger inte upp. Viktigt är att de trivs, människorna som är här med oss. Att vi kan erbjuda någonting som de inte får annars under vardagen, eller möjligtvis inte ta sig tillfälle att göra annars på dagarna. Och här är ju socialt liv jätteviktigt för dem. Att de får umgås med andra människor och med oss. Minä suosittelen tätä paikkaa. Ja toivottavasti tämä ei koskaan lopu. Me askarrellaan. Meillä on joko piirretään, maalataan tai sitten tehdään käsitöitä. Ja täällä ovat kaikki niin, että kun ove avaa, niin se olisi niin kuin sanottaisiin, että tervetuloa. Niin se tuntuu hyvälle jo. Se on aina täällä. Mä tykkään täällä olla. Man får höra mycket levnadshistorier och andras det här, om andras liv och jämför med ett eget. Om man har upplevt om man har växt upp. Så lärorikt är det, jag skulle säga. I gymmet kör vi hårt. Och vi lyfter tyngder. De är jättetacksamma, de här hurmaskinerna som vi har, som de med luft så att man kan ställa in dem. Och de är så duktiga nu så de ställer in mycket själv. Vi är mest där och underhåller. Men hjälper till förstås att ta sig från maskin till maskin. Jonte ja Minna, niin ne on meille kaikki kaikessa. Ilman niitä me ei pärjättäisi. Koska ne osaavat kaiken. Ja ne on kaikkien, yksi ei ole sen parempi kuin toinenkaan. Vaan tuntuu, että ne tykkää meistä kaikista. Tai me tykätään niistä. Kuinka päin vaan. Dagverksamheten finns här i på Österlid i Jakobstad. Och vi har verksamhet året om varje dag. Utom röda dagar. Ja joka maanantai on juhlapäivä.